Hej! Jag tänkte visa lite vad jag köpte när jag och min sambo var i Ullared för ett par dagar sedan. Och jag tar det bara väldigt så här, random ordning, känner jag. För att många saker har jag redan använt och tagit bort prislapparna på sådär. Så det var en enda röra i påsen här. Så lite saker på sidan här också, men vi börjar direkt. Jag köpte 3 stycken rosa metrev. Tycker alla tjejer borde ha om man fiskar. Typ 12 spänn. En hårknut, donut, munk, någonting. Det kostar bara 4 eller 5 kronor, vilket är väldigt bra med tanke på att den kostar typ 80 kronor på Kicks eller något sånt där. Garnier dagkräm. Bra grejer. Kostar 30 kronor för mig. Ja. Men det behövde jag. Jag använder alltid Garniers dagkrämer för torr och känslig hud. Och den är jättebra. Så köpte jag en till. En kruka. Nej, gud, ingen kruka. En ljushållare. Ja. Tyckte den var söt. 20 kronor. Sen köpte vi den här tavelramen. För 6 stycken egna bilder. Och den kostade 40 kronor. Vi köpte liksom tråkiga saker som disktraser och pannborstar och grejer. Men jag tänkte inte visa det för det är säkert kul. Och sen köpte min sambo massa saker också till sig själv. Men det tänker jag inte heller visa för det spelar liksom ingen roll. Men sen köpte vi den här stora tavelramen. Som har plats för 16 stycken egna bilder. Den kostade 139. Tyckte jag också var rätt bra. Sen kan vi köpte 4 stycken finare ljus i mörklila. Vi ska ha som prydnadsljus. Och det kostade 20 kronor. Jag måste ta det lite snabbt, jag vet inte hur lång batterierna räcker. Vi var i Köpenhamn också precis innan vi åkte till Ullared. Det är jättebra shopping i Köpenhamn, så jag kan verkligen rekommendera det. Däremot så köpte jag ingenting förutom 2 stycken filmer. Jag vet inte riktigt varför, jag kände inte att jag hade råd. Men jag kan visa det i alla fall. Jag köpte Insidious och Paranormal Activity 3. 25 kronor styck, eller 25 danska kronor, så det kostar ungefär 30 kronor kanske. Bra grejer, skräckisar gillar vi. Vi kan ta lite kläder då. Köpte ett par jeansshorts, de här har jag redan använt. Som ser ut sådär. Så ser de ut så på baksidan. Kostar 129 kronor. Och jag tycker de är jättefina och jättesköna. Sen köpte jag en klänning också. Bara sval och skön klänning av sommaren. Som ser ut sådär. Den kostade 50 kronor. Men jag har som sagt tagit bort prislapparna på dem. Jag tror det var det eller någonting, 50 kronor. Ja, sen köpte jag ett par trosor. Sverigetrosor. Tyckte de var jättesöta. Made in Sweden. Köpte typ underklädeset och bh och grejer också. Men det får ni inte säga, det ligger i lådan där borta. Sen köpte jag en cardigan. Som ser ut så här. Ja, den är liksom lite längre där fram och sen är kortare där bak. Och den kostade 50 kronor. Vet inte om ni ser. Sen köpte jag en träningsjacka. Jag behövde en som var lite tunnare. Jag har bara en som är så här tjock och fodrad, som jag vill ha en som var tunnare. Som ser ut sådär. Tycker den är jättesnygg. Jag älskar den här färgen. Turkosaktig. Och den kostade 70, men jag tror inte att ni ser. Så det gillar jag jättemycket. Det är så här fickor med dragkedjor på sidorna, vilket är jätteskönt. Slipper man hålla i mobiltelefonen när man är ute och springer eller går eller vad man gör. Ja, det ligger lite så här tråkiga saker i också, såg jag.
diskhanddukar 2 för 25. Och svartpeppar. Allt är bra att ha. Och sen köpte jag Simpsons-strumpor till min bror också. För 12 kronor. Sen kan jag lite smink och sånt. Jag har typ slitit upp allting så jag bara slänger tillbaka det här i. Men jag köpte sån här eyeliner, cream eyeliner från Wet n Wild. Och den är nedslängd här i. Den här borsten till den gillar jag inte alls. Så den tänker jag nog bara slänga. Men själva cream eyelinern var verkligen superbra. Jag kan visa lite snabbt. Alltså man bara doppar lite grann här. Så. Alltså kolla. Det är ingen automatfokus på den här men ändå. Alltså verkligen kanon. Så nu kommer jag ett snyggt svart streck där hela kvällen. Jag kommer inte orka ta bort det. Sen köpte jag en guldaktig eyeliner från Wet n Wild. 10 kronor kostar den. Eyelinern kostade 30 tror jag. Sen köpte jag en powder brush från Eco Tools. Har den från H&M tidigare. Och den från H&M kostar typ 50 spänn. Den här kostar 70 tror jag. Så det är lite mer värt att köpa en sån här. Den funkar jättebra. Verkligen. Jag vet inte hur mycket batteri på, men ja. Så jättelen och skön. Jättebra. Sen så köpte jag tafsar till fiskekastspön. Sen köpte jag nagellack från Claudia. Alltså ni ser typ inte, men svart med så här glitter i. Och det är nummer 167 Glamorous Black och den kostar 10 kronor. Köpte en almanacka. 15 spänn, vilket jag tycker är typ jättebra. För att jag behöver verkligen almanacka när man går i skolan och jobbar och ja. Men jag tycker almanacka är så kul att lägga pengar på. De kostar typ 100 spänn liksom. Och det är ingen roligt att lägga pengar på det. Men nu kostar den bara 15 kronor så jag tyckte att då kanske jag ska passa på att köpa den. Sen köpte jag en borste. En ögonskuggsborste från Claudia för 6 kronor. Kommer använda den som concealerborste istället. 3 pack med ögonskugga från Claudia. Var inte så jättepigmenterat men det var ändå fina färger så det funkar rätt bra. Chocolate Fudge heter den. Kostar 10 kronor. Sen köpte jag en eyeliner från Claudia. En sån som man skruvar upp. Och den kostar 10 eller 11 kronor tror jag. Den var också lite bra faktiskt. Sen är det typ slut. Så jag köpte 3 grejer från Proffs också. Jag köpte Heat Protection Spray. Och den här håller upp till 220 grader vilket är väldigt bra för det jag hade innan var upp till 180 grader. Sen efter ungefär ett par månader så märkte jag att fast jag använde typ 210 på plattången. Så jag köpte en som tålde lite mer och den kostar 30 kronor. Sen köpte jag Argan Oil någonting. Ja men typ så här droppar, alltså oljedroppar eller vad man ska säga. Så man pumpar lite i handen och så smittar man ut och så har man det i håret. Och det luktade gott. Alltså jag hade en sån här innan från det kommer inte vad det hette, men det luktade liksom ingenting. Det var bara olja, det luktade ingenting. Men det här luktar faktiskt jättegott. Och den kostar 30 kronor också. Och sen så köpte jag torrschampo. Och det kostar också 30 kronor. Men det var det faktiskt. Hoppas ni tyckte om det. Tack, hej då.